Hallå, hallå. God morgon alla som är vakna. Idag ska vi slå ett slag för nykterheten i detta avlånga land. Eller i södra ändan av detta avlånga land. Det är nämligen så att vi tycker det dricks alldeles för mycket i huset här. Så nu tänkte vi göra ett slag i saken. Här har vi idag alltså en del fina öl här. Dansk fadul och 5,2an. Är det goa? Jag känner inte till det så mycket. Men de tänkte vi alltså då göra ett slag. Se om det. Då börjar man så här. Så häller man ut i vasken. Ser ni? Mycket skum blir det, men det gör ingenting. Det följer man ner. Så. Nästa. Sylvia, han kommer egentligen komma och hjälpa mig att öppna burkarna. Det är lite jobbigt, men det går nog. Så. Vi öppnar några stycken på en gång så har vi det gjort. Så. Någon som vill ha förresten. Om ni skiner helt kan ni få dem istället för att hälla ut dem. Det är kanske ingen som vill ha öl. Kanske ingen som gillar öl. Den gjorde ont i fingern. Och hunden hon skäller lite. Hon ville bara vara med här inne. Men, så är det. Ja, inga. Man ska inte ha några fula år där i det här köket. Nej, det ska man inte. Oj, vad många det är som har kommit med. Jag tror det är 5 stycken redan. Jag tror inte var så att folk var så vakna efter tiden. Så tidigt. Konstigt att inte Sylvia har kommit och skakat på huvudet ännu. Hon brukar göra det när jag håller på med något. Där gick höll på en skål din vandal så. Skål på dig Kim. Oj, hopps. Tycker du om dansk falöl Kim? Eller? Jag kunde tagit med dem till Rabetterad på eventet till Rabetterad. Det kan vara trevligare. Än att hälla ut dem. Det är lite synd egentligen att hälla ut det. Vi har krökt många ryggar när vi har bärt hem dem. Oj, ja. Det gör det bra här. Nu går det framåt i Nordströms kök. Fallalalala. Åh, vad de är svåra. Ni ser, där inne på. Oj. Ja. Hej Yvonne. Det är ingen som vill ha. Det har inte kommit en enda bil ännu. Ojsan, den sprätte. Den sprätte den. Yeah. Aj. Så, nu har vi öppnat alla. Oj. Mycket pant blir det. Också. Jaha, nej, ja, men hallå Niklas. Ja, vi häller ut lite öl här. Vi tycker det dricks alls för mycket i det här huset. Speciellt Sylvia, hon är
späkall. Ja. Nej, jag kör ju sån här, jag provade 5-2-metoden, men det gick inte så bra. Jag drack bara dom i 2 veckor. Gick upp 5 kilo. Funkar inte. Eller, var det inte det som är 5-2? Nej, jag vet inte. Men i alla fall så... nu kör jag LCHF istället. Och ja, man får inte äta någonting. Man får inte dricka öl, man får inte dricka sprit, man får inte dricka läsk och sånt gott. Ja, nej, ska spritmissbruk. Ja, sprit och sprit, jag vet inte. Nej. Alltså jag måste tala om sanningen här. Alltså sanningen är den att de här skulle varit upptryckna. De är alldeles för gamla. Vi hittade dem längst inne i ett rum här borta. I andra änden på huset. Och de skulle varit upptryckna i juli 2015 skulle de varit upptryckna. Och det är över ett år. Så jag vet inte, det är inget man kan bjuda på i alla fall med rent samvete. Men... mycket pant blir det. Men ni får tack för att ni tittade i alla fall. Så får vi åka och panta. Hej då!